I det andra avsnittet ni ska få veta varför det är bra att investera i bolag på aktietorget. Idag ska vi prata mycket om frågor som jag brukar få från aktieägare angående kursutveckling. Så många frågar mig, vad tycker jag om kursen på Double Bond Pharmaceutical? Är det hög kurs eller är det dåligt kurs? Alltså det är oversold eller overshot? Så idag jag har med mig en expert inom den här branschen, man kan säga, som sysslar med aktiehandel och... Vi får se, alltså, vi kan få svar på vissa frågor. Björn, ibland får jag frågor från aktieägare, typ vilken ställning vi kan få till aktiekursen. Så är det för lågt eller för högt? Från min perspektiv, jag tycker att marknaden har alltid rätt. Så om en person, en investerare, tycker att kursen är för lågt, så det är bara... gå in och köpa aktier. Om kursen är för hög, så det är bara att vakta eller bara sälja. Så vad tycker du? Vilken uppfattning har du? Jag tycker att det är en rätt bra teori att om någon tycker det är billigt så köper man aktier. Tycker någon att kursen är för hög så ska man sälja. Och det brukar ju vara det imperfekta förhållandet. Mm. Vissa tycker att det är köpläge, andra tycker att det är säljläge, och det är liksom så börsen fungerar. Så att det är väl en ganska riktig beskrivning av situationen. Sen om just en viss kurs är rätt eller fel, ja, det är mer att det får marknaden på något sätt bestämma vad den ska vara. Men om den är köpare eller inte, det beror ju helt på hur många köper och säljer man. Mm. Sen vi är listade på aktietorget, och vi tycker att det är många fördelar just att vara listad på aktietorget. Ibland ser man att vissa bolag hoppar till andra listor, så kanske går upp till nästa nivån om man tror på så sätt. Vi tycker att fortfarande aktietorget för oss, det är rätt ställe, för att vi är ett ganska litet bolag. Vi kan få många fördelar från just att vara listad på aktietorget. Vad tycker du, finns det fördelar att om man hoppar till nästa nivå på något sätt, alltså till Nasdaq? Ja, personligen så tror jag inte att det spelar så himla stor roll faktiskt vilken lista man är på överhuvudtaget, så länge man är ett utvecklingsbolag. Vilket Double Bond är. I och med det så tror jag att det är bättre att vara på en lista där man får support, man får stöd för att kunna agera som ett börsnoterat bolag förväntar sig att kunna agera då. Är det så att man väljer en stor lista, så kommer man också själv behöva hålla med i investor relation funktioner och sånt där, därför att man har inte samma stöd och support från de stora listorna som man har från de små listorna. Mm. Så att aktietorget tycker jag är ett alldeles utmärkt exempel att vara på när man är i en utvecklingsfas. Det finns ingen anledning egentligen att byta. Det finns ingenting som ger stöd att det blir något bättre bara för att man går till en annan lista överhuvudtaget. Det ser ut att man, när man investerar i små bolag på något sätt, alltså på bolag på aktietorget, det är per definition på något sätt, det är små bolag. Finns det nackdelar att investera i bolag på aktietorget? Vad tycker du, vilka fördelar finns jämfört med typ att investera i index, att köpa andra värdesaker till exempel, typ att investera i guld eller någonting sånt? Det är lite på sidan om. Alltså, småbolag har ju fantastisk egenskap som stora bolag inte har. Det är att det kan bli väldigt snabba slag i kursrörelse. Där det gäller fonder och andra professionella investerare så gillar de inte när det är för stora slag. Men som privatinvesterare, och man är villig att ta risk, så kan man få en fantastisk utveckling på sin investering. Men det kan naturligtvis också gå åt andra hållet då. Så jag tror att när man satsar man pengar i ett utvecklingsbolag, så tror jag att då finns ju också förutsättningar för att tjäna mer pengar. Precis, det finns ett exempel, mycket bra exempel, att när man stoppar pengar när man investerar i småbolag, då kursen kan gå upp mer än 700%, det bolag som vi pratade om idag, Tobira.
Men det finns också risker att kursen går ner typ 15%, 10% på en dag. Men som vi såg förra veckan, så AstraZenecas aktier gick ner 15%. Det är ett stort bolag, så att kursen går ner 15% på sådana bolag, ja, det är också riskabelt. Så risker finns också på stora bolag och på små bolag, för små bolag. Men det är ofta, bara, jag tror att det är en av de stora grejerna egentligen är att man har två typer av investerare. Man har långsiktiga investerare och man har kortsiktiga investerare. De långsiktiga tror på fundamenten, de tror på produkten, marknaden, management, styrelse och så vidare. Och de kortsiktiga, de är mer far efter rörelser i marknaden där man kan köpa lite billigt och sälja lite dyrare. Och så det är två helt olika kategorier. Och här är ofta problemet att bolag försöker bygga sin verksamhet långsiktig. Men marknaden är väldigt kortsiktig i sitt beteende. Och det gör att det är inte alltid man förstår eller tycker att det är logiskt hur kurserna rör sig i förhållande till att, ja, men vi försöker bygga ett solidt och starkt bolag över tid. Men marknaden uppfattar inte det, eller uppskattar inte det kanske snarare. Men det är för att man har olika tidshorisonter i det man... Absolut, det är tidshorisonter, långsiktiga, ja, versus kortsiktiga och så vidare. Alltså, om mycket bra exempel, alltså typ, eller metafora, när man planterar potatis, då måste man vänta sina några månader, typ, och inte bara gräva ut den varje vecka och kolla, typ, titta hur potatis växte och så vidare på en vecka. Så det måste finnas tid, speciellt med läkemedelsbolag, så det måste finnas tid tills man får någon ja, utvecklingen på, ja, bolaget. Absolut. Men för att få handel så måste det finnas kortsiktiga investerare. Såklart. Varje dag som köper och säljer och köper och säljer. Såklart, så det är samspel mellan kortsiktiga och långsiktiga investerare. Mm. Det finns många guru inom den här branschen som säger typ var tionde år, det kan bli börsras eller någonting sånt. Så många är mycket försiktiga just nu för att ja, det är typ 10 år senaste, alltså, efter senaste rassen. Så vad tycker du? Alltså, hur kan man vara förberedd till det? Alltså, hur gör man om man investerat i bolag på aktietorget? Typ? Ja, hur gör man? Hur agerar man om man vill spela säkert på något sätt? För det första så tror jag att det här med allmän börsoro och sånt inte har så stor betydelse faktiskt på de små bolagen. Vi gjorde en studie där vi tittade på händelser, hur de små bolagen reagerade kontra de stora bolagen. Senast nu tittade vi på Brexit och jag minns fortfarande rubrikerna när det stod -8% på börsen på morgonen efter när Brexit hade blivit ett faktum. Men när vi tittar på de små bolagen så kanske det rörde sig om 1,5-2% bara. Mm. Så att det finns inte den korrelationen mellan oro och vad man tror om de små bolagen. Så slutsatsen av det resonemanget är ju snarare att det är bättre att hålla i sina småbolagsinvesteringar om man tror att vi står inför en börsoro än vad det gäller än att hålla kvar i sina stora investeringar. Ja, mycket, eller i de stora bolagen. Mycket intressant. Och sen det finns möjlighet att småbolag, de går emot indexen. Alltså. Så om bolaget alltså presterar jättebra, ja, så den kan gå uppåt. Alltså, ja, jämfört med index. Så alla i genomsnitt bolag faller. Men just, ja. Man brukar ju prata om en risk, det är ju volatilitet, det är ett sätt att mäta risken i aktiehandeln. Men volatiliteten som jag ser det är ju mera ett mått på hur lätt det är att påverka en aktiepris. Mm. Och är det lätt så betyder ju det att man med ganska små medel kan få ganska stor påverkan på en enskild aktiekurs. Kurs. Mm. Och det är alltid så att det dyker in någon som vill köpa och någon som vill sälja. Det hör till att volatiliteten, slagigheten så att säga, den är större i småbolag. Men det är också bra utifrån dem, det attraherar ju kortsiktiga aktiehandlare att vilja köpa och sälja aktier. Så det är bra med en hygglig volatilitet faktiskt. En fråga också angående maskinhandel, där, robothandel. Är det förekommer alltså på aktietorget också? Det gör det absolut. Det finns en aktör som är särskilt inriktad på att hålla på med just sån här algoritmhandel och de är ganska aktiva. De är inte inne i samma aktie varje dag utan de byter runt lite grann och sådär. Men det gör det absolut.
Men det är inte jättevanligt just på aktietor utan för med Nasdaq-listor. Nej, det är ju en annan typ av algoritmhandel. Det är ju högfrekvenshandel brukar man prata om när det gäller stora bolag. Och det är inte tal om i småbolag. Men att det finns aktörer som sätter priser strategiskt för att köpa och sälja hela tiden. Det gör det definitivt. De har inget annat syfte än att köpa på rörelse eller köpa och sälja momentum. Här och nu. Liksom. Det här möjlighet att få investering i samband med listning, alltså att bli publik och listas på sådana små handelsplatser som Aktietorget, det är ganska unikt för Sverige. Det finns inte i många länder, så jag tycker det är jättepositivt att det finns tillgång till kapital. Så när vi listades för 3 år sedan, vi var på Aktietorget, vi var typ 126 bolag eller någonting sånt. Nu det är typ 160 bolag, så det är, man får glädje att man ser att det här modellen funkar jättebra. Alltså det är, handelsplats växer och det finns fler och fler bolag. Å andra sidan, alltså det finns lite oro att det är lite mer konkurrens för varje svensk krona. Du har alldeles rätt. Alltså det stora problemet med den svenska marknaden, visserligen svenskar är rätt duktiga på att köpa och sälja aktier. Vi köper mer och säljer mer aktier än vad man gör i allmänhet internationellt. Men Sverige är ett av de länder som har flest börsnoterade bolag per capita. Och det finns idag inte så stora krafter som, alltså man köper och säljer inte aktier utanför det egna landet hur som helst. Den absoluta huvuddelen av all handel i småbolag sker av svenskar i svenska bolag. Men i takt med att det börjar bli många bolag så är det fortfarande samma mängd pengar som ska köpa och sälja aktier i de här småbolagen. Så att ska man lyckas med sin börsresa så tror jag faktiskt att som bolag måste man ta för sig lite mer. Och acceptera att det är konkurrens om aktieägarna på något sätt. Så det finns lite mera behov typ att prestera bättre, att göra bättre marknadsföring? Ja, mera marknadsföring. Alltså, för att tendensen är ju ofta att när man har investerat i ett bolag så håller man kvar vid sin investering. Man byter sällan papper så att säga. Och det betyder ju att då stannar ju hjulet för att man kommer till ett max någonstans. Och i takt med att det kommer in mer och mer nya företag så blir det ju bara svårare och svårare att attrahera handelskapital, så att säga, kapital för själva handeln. Och så att där måste bolagen själva framstå som mer attraktiva. Man måste göra någonting. Man kan inte bara sitta hemma på kammaren och fundera på varför köper inte folk aktier i vårt företag. Utan det är faktiskt upp till företaget själv. Det är ledning, det är styrelsens ansvar att se till att det blir en kontinuerlig handel. Och man måste göra det som behövs för att attrahera köpare. Mm. Jag vill bara lägga till det här, alltså som du sa, att vi inom Double Bond Pharmaceutical, vi förstår det, att det är jätteviktigt att attrahera kapital och uppmärksamhet. Därför vi vill öka transparensen inom bolaget. Vi vill berätta hur vi jobbar, alltså på vilket sätt vi arbetar, vad gör vi varje dag. Alltså, så det är någonting jätteviktigt som vi vill ta upp, alltså med vår utveckling. Björn, jag är mycket tacksam för att du kommit, att du svarade på frågor som kommit från investerare i stort sett. Så jag hoppas att om det blir fler frågor, du är alltid välkommen att komma hit och svara på dem. Absolut, jag ställer mer än gärna upp och svarar om det är några särskilda frågor. Så. Tack så jättemycket. Tack för att ni varit med oss. Vi hörs nästa gång. Hej då. Hej då.